Påminn mig, hur mycket handlar det om för er del? Yani, typ några hundra miljoner kronor så där bara. Någonting sånt, eller hur? Ja. Och vem har hand om era pengar idag? Det är Misha, min fru. Hon är väldigt duktig på sånt. Hon är min ögonsten. Jag säger så här. Om vi inte ger er en bättre utveckling så äter jag upp mina ord. Jag äter upp mina ord. Champagne, kan vi be på champagne? Får det lov att vara? Ja, så. Berätta, hur brukar du investera? Senast gick jag en lång credit spreads med CDSR. Och jag tänkte att det var det bästa man kunde göra med tanke på tumultet på kreditmarknaderna. Det visade sig rätt tänkt. Och vinsten plockade jag och investerade i en lång straddel. Och den gav så fin avkastning när den implicita volatiliteten ökade på det underliggande indexet. Förresten, hur hade ni gjort? Champagne. Ja, tack så mycket.